Ja, kära vänner. Här sitter jag i min ensamhet. Molalen, en sån här måndag, en ny vecka. En ny vecka, ja. En ny vecka i det här globala folkbildningsprojektet. Bygger på en amerikansk stingoperation. Ja. Den måste planeras för att kunna genomföras, tror jag. För att inte säga att jag är helt säker på det. Den planeringen måste nog hållas hemligt i delar, annars skulle det nog motverkas. Det är nog risk för det faktiskt. Ja, det är så nästan som man blir tårögd så här. Det handlar om folkbildning. Det handlar om folkbildning. Ja. Fantastiskt alltså. Ny månad är det också. Röd oktober, uppvaknandes månad. Till och med kanske lite avgiftning på något vis. Det verkar strul med vattnet. Det verkar vara strul med vattnet. Watch the water var det någon som sa kanske. Ja, det var så också, ja. Det gäller att se. Då måste man se efter. För att kunna se in, inse. Ja. Så är det ju. Idag skriver den 2 oktober 2023. Och ja, kort sagt, det är ny vecka. Det är dags för ett måndagsmys. Ja, det blir ju inte lika skojfrisk när man är själv på det här viset. Det blir ju inte, det blir onekligen lite mera, ja, allvarsamt. Det är allvarsamma tider, det är det. Insiktströgheten, rädslan att lämna sina gamla känslogrundande värderingar på det, ja, intellektuella hälleberg där de hör hemma alltså. Den är inte så stor alltid, nej. Rädslan för att konfrontera sig själv är inte alltid väldigt påtaglig, nej. Så är jag ju inte. Ja, först som vanligt. Ni ska höra allra, allra största av tack för allt ni gör. Ni är fantastiska. Ni är helt makalösa i det här. Och ni märker själva hur det ändå konvergerar på något mystiskt, något märkligt vis, och först så flashar upp så här, och sen så, det såg, det slog gnistor nästan, och sen rör sig gnistorna i någon, faller genom mörkret ner så här och hamnar liksom i en ström av ljus i alla fall. Det måste kanske till friktion också emellan varven för att det ska kunna bli någon förändring. Kan ju vara så. Som sagt, tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Jag ska väl passa på att lyfta att Cornelia hade den där schamanen på tråden igår. Ja, konstigt. Hur kan det bli så? Hur kan det bli så? Hur var det där med den där 6 januari-grejen? Var den planerad? Nu kryper det fram att den verkar ha varit planerad. Den här insatsen som underrättelsetjänsterna gjorde. Det verkar till och med ha varit så att man på FBI till exempel inte hade en susning om hur många sådana här assets eller underrättelsetjänsttillgångar som var aktiva på platsen där. Det kanske är lite illavarslande då om cheferna på CIA inte känner till. Det verkar precis som man kör lite eget fögderi, liksom firman i firman på något vis där. Kan det vara så, tror jag? Kanske det måste saneras lite där. Det går inte att ha firma i firman hur som helst alltså. Det är bara i Sverige det går bra.
Där är det fullvuxet så att säga. Mm. Den institutionaliserade korruptionen alltså. Det finns inte mycket annat. Någon jävla dåre finns det väl kanske som tror man är på jobbet för att göra ett jobb och inte för att få lön. Mm. Jag vet ju inte. Det slår lite olika där nu för tiden. Men det handlar som sagt om folkbildning. Det här, det gäller att få människor att förstå, att inse var vi befinner oss någonstans i tillvaron och varför. Det är viktigt nu. Mm. Netflix har en ny film om kungen. Konstigt, han har alltid lytt order, säger han. Mm. Och den märkliga flygolyckan 47 där. Mm. Sibylla av Sachsen-Coburg-Gotha, prinsessbröllopet där, ja. Det var något med den. Mm. Konstigt, konstigt, konstigt. Mm. Ja. Folkbildningen, ja. Det har ju funnits folkbildning länge, säger man. Men det har inte varit så effektiv, tror jag. Verkar inte så sett i resultatet i alla fall, med tanke på att vi befinner oss faktiskt där vi är nu. Det är konstigt att vi gör. Om den har varit effektiv, menar jag. Mm. Men det kanske inte ens finns någon sån där djupstat. Då behövs det ju ingen planering, menar jag. Men om det finns en djupstat. Mm. Ja, samverkande, koordinerande instanser inom den svenska statsförvaltningen. Mm. Det verkar vara lite som tyder på det ändå. Och då kanske det behövs planering för att motverka det. Så kan det nog vara, ja. Så kan det vara. Men det är kanske inte de som försöker motverka det där tänkte på att det behövs planeras. Jag vet inte, det är konstigt. Och som sagt, det här med att det finns en plan, det är inte riktigt samma sak som att den planen, liksom, vad den innehåller exakt, det kan vi givetvis inte veta till full, och det är självklart. Men några saker vet vi ju faktiskt att den måste innehålla. Men det tycks alla de här människorna som, eller alla, de är inte så jävla många, och de blir allt färre. Fler och fler förstår att den mekaniska funktionen i valutafinansiella systemet är vad den är. Den är liksom inte mycket att diskutera om. Ja, antingen är systemet skuldmättat eller också är det inte skuldmättat. Antingen kan man ha en oändlig finansiell belastning på en real värdeproducerande ekonomi. Eller också kan man ju inte det, alltså, utan att systemet är på trovärdigheten. Alla kan, ja, jobba på bank och skicka, sitta och skicka pengar till varann. Ja. Eller också kan de inte det. Det fungerar inte. Alltså vissa fundamenta är ändå mer rudimentära än andra, kan man säga, i det här. Och den här flagranta oviljan att, eller motviljan ska jag säga, mot och kliva, vad beror den på, tror jag? Mm. Det kan ju givetvis bero på att man vill förmedla det intrycket, såklart. Det, så är det ju. Ja. Så är det också. Men skulle det verkligen vara så att man inte begriper bättre? Jag vet inte. Jag vet inte. Det lär ju visa sig. Det som också lär visa sig, det är hur det blir i verkligheten. Och hur det har blivit i verkligheten just nu, var vi befinner oss, det är att när folkbildningen finansieras till stor del av statsbidrag, har man kommit fram till då. Och regeringen utökar folkbildningsutredningens uppdrag. Och det här är ju mycket speciellt i de här sammanhangen. Det är ju konstigt, alltså. Varför har till exempel folkbildningen aldrig berört det moderna krigets beståndsdelar? Varför inte för? Är inte det en bra grej att veta? Till exempel ha ett begrepp om, eller en lite mer övergripande förståelse. Varför har folkbildningen så,
nästan kategoriskt ägnat sig åt navelskåderi. Är det konstigt? De fick väl ett uppdrag kanske från myndigheten eller så. Man vet ju inte. Kan det vara någon som har varit på och nallat eller pillat på den där kanske? Fått saker och ting att rulla in för enskild part önskvärd riktning. Kan det vara så? Det kan man ju inte ta gift på naturligtvis. Om man inte varit där och sett det. Men man kan väl sett ur perspektivet av allt annat vi ser runt om oss i omvärlden kanske konstatera att man har inte gjort sitt yttersta för att få människor att förstå. Det har man nog inte gjort alltså. Och trots allt det handlar inte om att Donald Trump är frälsare. Det handlar inte alls om Donald Trump som person. Det handlar inte om mig som person eller någon annan som person heller. Hur mycket man än försöker misskreditera budbärare, det är liksom inte det. Det här handlar om. Det här handlar om folkbildning. Och det är ju jävligt märkligt kan man tycka då att de här statsbidragen, vad ska man säga? De ideella föreningarna, Folkbildningsrådet och SISU, idrottsutbildarna har uppgiften att forska eller att fördela och följa upp statsbidragen utifrån den så kallade självförvaltningsmodellen för statsbidrag till folkbildningen. Under de senaste åren har självförvaltningsmodellen kritiserats efter att ibland, bland annat flera fall av fusk och felaktigheter upptäckts i studieförbundens verksamheter. Och där har vi tagit upp ett gäng gånger, och där har vi den här gamla fina terroristexperten som har uttryckt sig där. Jag undrar vad det kommer sig att han har gjort det egentligen. Eller hur det kommer sig. Vad kan det bero på, tro? Vill han det? Han är ju liksom en sån här riktig passekivig figur liksom. Liksom det är samma dramaturgiska gloria på han på något vis alltså. Ja. Han heter väl Norell, va? Mm. Inte släkt med Margit. Eller är det den andra löken? Finns ju två. Konstigt det här alltså. Det är sådana stereotyper. Man ser dem direkt alltså. Märkligt, märkligt, märkligt. Folkbildningen är viktig för Sverige, men händelserna med fusk och felaktigheter har visat att det finns brister inom dagens modell för statsbidrag till folkbildningen. Det får inte accepteras att skattemedel används till annat än vad de är avsedda för. Nu vidtar regeringen och Sverigedemokraterna ytterligare åtgärder för att återupprätta förtroendet för folkbildningen och säkra en korrekt hantering av statsbidragen, säger utbildningsminister Mats Persson. Det är anmärkningsvärt att den förra regeringen tillät det här fusket att fortgå under några seriösa försök till granskning. Utan några seriösa försök till granskning. Deras intresse för de här frågorna har, tyvärr varit lågt, och det är därför mycket viktigt att vi snarast ser till att ta tag i problemet, säger Sverigedemokraternas utbildningspolitiske talesperson Patrik Reslow. Vad har Sverigedemokraterna själva gjort ur ett utbildningsperspektiv, de som säger sig vara emot globalismen? Har de adresserat eventuellt förekommande problem med globalister i Sverige till exempel? Man kan ju börja sopa framför egen dörr kanske. Vore det inte för jävla pinsamt om det uppdagades att Sverige har en hel del problem med globalister, och dessutom är de problemen av den signifikansen eller digniteten rent utav att det berör stora delar av omvärlden. Det är för jävligt. Tänk vad konstigt. Tänk hur det kan bli egentligen. Märkligt. Mycket, mycket märkligt. Ja.
regeringen ger utredningen om styrning och uppföljning av folkbildningen vägval inför framtiden U-2022-01 ett utvidgat uppdrag i några delar i det här då. Och utredaren ska analysera nuvarande modell för styrning och fördelning av statsbidrag till folkbildningen i syfte att göra den mer ändamålsenlig, transparent och förutsägbar samt minska risken för fusk och felaktigheter. Inom ramen för den här analysen ska utredaren även överväga om styrningen och medelstilldelningen helt eller delvis ska hanteras av en eller flera befintliga myndigheter istället för av Folkbildningsrådet. Ja, det kan man ju ställa sig frågan hur det där ska administreras. Tänk om de talar i börjar agera i egen sak då, de här myndigheterna. Ungefär som en budgetubåt. Ni kommer ihåg? Just ja. Vill man öka anslag så måste man ha ett problem, ja. Tänka sig. Konstigt. I uppdraget att utreda hur uppföljning, kontroll och granskning av folkbildningen säkerställs ska utredaren nu också föreslå hur kontroll och granskning av användningen av statsbidragen kan stärkas på alla nivåer inom folkbildningen. Ja, det låter ju i alla händelser som att det här skulle vara någonting som är snudd på påtvingat alltså. Det låter ju lite som det. Och vad är rätt och riktigt? Vad är verklighet? Vad är sanning? Man kan ju säga att sanningen är inte sällan den enskilda uppfattningen om verkligheten, men den är just bara enskild. Verkligheten är gemensam. Och finns bara nu. Alltid bara nu. Annars blir det annat tempus på den, skulle man kunna säga. Utredaren får dessutom ett nytt deluppdrag att utreda frågor om återtag av statsbidrag som används felaktigt och återbetalning av statsbidrag som inte utnyttjats under ett år. Utredningstiden förlängs till den 14 juni 2024. Ja, vad är det där för något ens egentligen? Vad finns det för några människor som håller på med folkbildning överhuvudtaget på ett seriöst sätt i det här landet? Varför förstår inte alla hur det här systemet fungerar? Varför förstår inte i alla fall långt mycket fler människor hur den här institutionaliserade korruptionen inom Stockholmsbyråkratin har brett ut sig? Varför förstår inte människor hur språkvården har använts för att kontrollera människors tankar genom att styra språket genom orden och ordens värdeladdning? Varför förstår inte människor det för? Är det bara för man har haft lite otur, eller är det möjligtvis så att någon har haft fingrarna i kakburken, eller ska vi säga honungsburken kanske? Kan det vara så? Det kan nog vara så faktiskt. Det tror jag nog. Ja, det blir ju spännande det där. Vad är det för några människor som ska hålla på med sånt, man tror? Hur vore det till exempel att koordinera det tillsammans med den här folkbildningen alltså? Tillsammans med instanser för rättsvårdande myndigheter. Och se, kanske på så sätt se till att det här fanns förankrat inom de etablerade strukturerna. Och på så sätt så skulle det ju vara en ganska så stor fördel att kanske ha en maktdelningsprincip istället för en folksuveränitetsprincip om inte annat. Då skulle man ju så att säga genom folkbildningen hela tiden kunna verka för vad som är rimliga mått och steg att vidta. Kanske folkbildnings
ja, rådet då, vad man ska kalla det för, motsvarande, kanske nog blir ett annat, va? Lite annan måste det nog bli faktiskt, men vi säger så länge då, Folkbildningsrådet. Kanske det också ska mäta av behovet utifrån så att säga givna ingångsvärden. Ungefär som man programmerar ett AI för att verka för allas bästa eller enskild nytta. Man får välja någonstans, ja. Det kommer ju datorn kunna klara av, vad som är bäst på lång sikt för. Ja, det är helt säkert. Man kanske skulle göra så när det gäller det här också. Informationsfördelen. Informationshanteringen i det moderna kriget. Informationshantering. 80% av det moderna kriget. Det är ganska mycket då. Då kommer de här delarna att spela roll. Det är helt jävla säkert. Ekonomi. Ja. Om verktyget för arbetsdelning heter pengar. Då kanske det är bra att veta vad pengar är för någonting. Kanske bra att veta vad det består av, hur de skapas kanske rätt då. Vilka implicita effekter det för med sig. Beroende på vilket sätt eller metodval man har för att skapa de här pengarna. För att kunna uppnå den här arbetsdelningen. Den här kinetiska militära verksamheten, vilken konstig verksamhet. Det är det som... Ja, en saga om dinosaurierna. Det är ju en saga om dinosaurierna faktiskt. I princip. Det är ju det. Ja. Det är bara det att lite för många tror lite för mycket på det där. Än så länge, ja. Än så länge, ja. Det handlar om folkbildning. Vi måste folkbilda tills dess att människor förstår den verkliga innebörden av atomvapnet. Nu är det en gång så att ett konventionellt vapen eller termobariska bomber då, de här Moab och ja, Foab också, ja. Det är ju bra sprängverkan. Det är rätt mycket mer än Hiroshima. Utan radioaktivitet. Vad är egentligen de här dirty bombs? Det är konstigt med dem där, va? När man har mätt skadeeffekterna på dem. Märkligt. Ja, att inte det kom fram i tidningarna är jävligt märkligt. Eller? Kanske det, ja. Ja, vi får väl se vad det kommer ur det där i alla fall. Och här hemma tar vi det lite grann i det lilla också. Inte bara det stora, utan det lilla också. Regeringen slopar krav på skärmar på förskolan. Det kan vara trevligt kanske. Och ja, förskolan, ja. Faktiskt, småbarns lärande gynnas av skärmfria miljöer. Kanske kommunikationen individer emellan, det här samtalet som vi var inne på här förleden och kommer komma in på återkommande hela tiden. Ja, så är det ju. Och bara för det så måste jag bara få säga så här till, det är jättetrevligt med all korrespondens, absolut så alltså. Men till alla nu som har en klar idé om vad jag bättre ska lägga min tid på, så föreslår jag vänligen men bestämt att det står alla envar fritt alltså att bedriva verksamhet på sin egen tid så alltså, det gör ju det. Och låt inte mig utgöra ett hinder för din egen insats, det är bara så alltså, ja, i all vänlighet alltså, och med välmening också naturligtvis. Ja. Ja, det är lite speciellt alltså. För mycket skärmtid har i alla fall negativa effekter för små barn. Ja, säger vetenskapen då enligt skolministern. Ja.
Det är ju konstigt. Eller kanske inte. Och i det här sammanhanget då med rättssystemet. Hur är det egentligen med advokatkåren? Vi har ju sagt det att när det här då är väl en gång, då kommer ju då så att säga de bärande pelarna med 50 kolonnen då samtidigt då. Kommer ju då, ja, vi kan väl säga att ett gäng bankirer då, ett gäng politiker, ja, ett gäng advokater, ja, och ett gäng journalister, ja. Och kanske framförallt några globalister. Men frågan är ju om de svenska globalisterna som rimligtvis har befunnit sig då under herrans tukt och förmaning under rätt lång tid. Det blir nämligen oerhört svårt att hantera det här utan att ha kontroll på telekominfrastrukturen. Det är ju det här problemet med att inga plattformarna har ju egentligen ingenting att säga till om. Och det har man begripit från början. Och ja, inte de här ISP-funktionerna heller, företagen alltså. Internet service providers som har heller ingenting att säga till. Utan det handlar ju då om, ja, hårdvaran med den mjukvaran, alltså transmissionen. Ja, kablar och transmission. Det är ju så. Ja, det där är lite speciellt alltså. Men de här kommer ju i alla fall att få fly undan hals över huvudet då. I alla fall ur ett anseende perspektiv eller hur folk ser på dem eller hur vilken så att säga moralisk legitimitet de har verkat under. Och nu är ju advokatkåren då naturligtvis i blåsväder och en sorts parasit på samhällskroppen. Där måste man väl nästan ställa sig frågan här. De ska då upprätthålla det här systemet. Men varför säger Donald Trump så här? Det finns ingen advokat som säger nej till ära och berömmelse eller rikedom, sa han ju då. Jag menar, verkar inte. Det var exakt fel utgångspremisser för att bedriva den sortens verksamhet. Borde inte, vad har fan samhället för nytta av det där? Ja, det är klart att det är riktiga sådana här, ja, primatsamhället där, ja, när man slår ihjäl varandra och så. Och sen försöker man sminka det som någonting annat. Ja. Det är väl trots allt så här att måttet på hur utvecklat ett samhälle är hur väl det samhället tar hand om sina svagaste. Det är ju så det är också. Kanske man ska tänka på. Det är ju någonting konstigt annars. Det blir inte helt lyckat alltså. Och nu måste i alla fall justitieminister Gunnar Strömmer agera, säger man då idag. Och jag vet inte vad jag ska säga egentligen om det här. Det är ju helt givet. Vi har sagt det hur länge som helst, det här med att de kommer få röra sig i den ordningen. Alltså. Politiker, advokater, bankirer och journalister, de sitter där de sitter liksom. Det är ju så att säga de samhälls... eller så att säga, de förtroendebyggande pelarna i samhället, eller globalisternas samhälle, som är det femte benet då alltså. Den femte kolonn som styr de andra fyra. Det är ju lite speciellt kanske. Kanske Sverigedemokraterna ska tänka på. Men de har kanske tänkt på det redan. Nej, det kanske de... Ja, jag undrar i alla fall hur det är med den saken. Och det lär visa sig också. Så är det. De har inte gjort några insatser värda namnet. Och under väldigt lång tid så är det också. Det är liksom... ja, det är löjeväckande. Och ett oanmält NATO-möte där ska hållas nu i Polen. Delegationer från Tyskland, Italien, Frankrike, Spanien, Tjeckien och andra västländer anländer till staden Lublin med sina flygplan. Och ingen västerländsk media har blivit informerad om det här alltså. Det är ju lite konstigt. Och ja, vad kan det vara för någonting, tror du? Har det att göra med det här med Ukraina?
Men Ukraina är ju ändå bara en del av den större bilden. Det här är ju så att säga integrerat i allting. Och därför måste det här spelas ut i en viss given ordning för att koordineras och takta med andra utvecklingsförlopp. Och för att det ska kunna bli så, så tro mig alltså, det kommer att krävas en planering. Det är bara så alltså. Och några av de här storheterna är ju som att säga kända. Vi vet att systemet är skuldmättat. Att det inte går att ha hur mycket finansiell tillväxt som helst på en begränsad planet utan att det blir en förändrad förmåga på värdebeskrivningen av valueringen eller värderingen eller valutan då. Det vet vi också. Och så kan man hålla på så här och plocka ner alla de här grejerna i små saker. Och den som inte orkar tänka på det viset och tänka efter i sådana steg. Ja. Det skriker så här, jag vill ha en lösning. Ja, men du förstår ju inte problemet. Det är ingen idé att ge dig en lösning. Du förstår inte vad den innebär. Och varför? Du vill inte lära dig om vad problemet innehåller för någonting. Du vill inte så att säga, identifiera problemet eller göra en ordentlig problemformulering för att kunna bli lösningsorienterad. Du tror inte på det utan du vill bara ha det. Och sen ska allting bli bra, va? Alla människor ska behålla sina känslor, grunder och värderingar. Det är inte så att samhället bara kan förändras om individen utvecklas. Eller förändras då. Ja, det är inte så det är alltså. Nej. Men det är oerhört svårt då att kommunicera i den situationen. Eller i det kommunikationsklimatet. Det är lite tjurigt. Man får ta lite sådär olika metoder i det här. Och ja, det går i alla fall otroligt bra ska jag säga. Det här folkbildningsprojektet. Och som sagt, när de börjar ha såna här konstiga möten, alla kan kolla på flightradarna och se liksom vad är det som rör sig. Och varför rör de sig så här alla de här? Och vad är det de nu ska göra för någonting då? Ja, det handlar säkert om informationshantering. Jag tror inte det handlar om kinetisk militär verksamhet. Nej, det tror jag inte. Och jag tror inte de ska byta pengar med varandra heller. Nej, det tror jag inte. Ja, märkligt alltså. Konstigt. Ja. Som sagt, varför är ingen rädd för de här nya covidsarna, covidiotina? Nej. Varför är de inte det för? Tänk om det liksom alla förstod att det här var nians jävla blåsning alltså. Det är ett mediastunt primärt. Ja. Och sen kommer den här vaxhistorien då och det här biokemiska effekterna av det där. Som hur vi än gör nu måste få sina rättsliga konsekvenser. Och det är väl ingen idé att diskutera egentligen om vi inte ska ha då alltså pöbelvälde på det viset och döma folk på gatan till lynchning och såna grejer. Men jag tror inte det är någon bra grej för det långsiktigt hållbara samhällets utveckling. Jag tror inte det. Jag tror man ska vara försiktig med sånt där. Ja, jag vet någon lökig lirare där i någon tråd. Ja, jag måste få de här rättsliga effekterna nu på en gång. Ja, men du, man får vara snäll och hålla käften då. Alltså, men du tror inte att det är något problem med svenska rättssystemet så. Alltså, kanske det blir några effekter sådär liksom. Och sen har man ställt till det på så vis. Ja. Ja, för annars kommer folk att gå man ur hus och bilda medborgargarden och grejer. Och, snackar vi Sverige nu, du alltså, menar du det, att det kommer bli så? Det är ju det som är bra med det här passiviseringsgrejen också. Passiviseringsgrejen. Alltså att det blir ju en passiviserande effekt också i det här. För det lönar just inte mycket till att göra så. Väpnade revolter. Väpnade revolter gör ju, det är militärkupper alltid. Det är ju aldrig något annat. Har någon gång hört talas om någon sån där
Där det inte är militären som kliver in. Någon som har någon. Bondeupproren liksom. Sådär. Och militären, hon bara, ja. Men vad konstigt. Franska revolutionen kanske, var inte den kapad då? Nej, jag vet inte. Lite? Eller var det lite mer? Det är svårt att säga. Svårt att säga faktiskt sådär på rak arm. Alltså. Ja, faktiskt. Det är spännande tider nu. Faktiskt. Och Donald Trump, han statuerar vad han tänker göra om han blir vald till president 2024. Och frågan är vad det där blir för någonting alltså. Ja, val till president blir han nog. Sådär. Det verkar inte sådär svårt att se, men annars då? Hur ser det ut för underlivsporslinet? Ja, vi kommer ju tillbaka till det här nu, så det är inte det, men det är mycket grejer som händer. Alltså nu är det torska överallt och hela tiden fram och bak och in och ut och upp och ner och så vidare. Ja. Hur fan ska det gå egentligen ens? Jaha, och stoppa gängens skrothandel. Sverige blir en fristad. Och ja, vad ska man säga? Finns den djupa staten eller inte? Det är väl så kanske man ska se på det. Vad är den där gängen för någonting? Ja, det är lite olika PKK och såna här grejer. Och det där verkar ju sitta ihop allting på något vis. Kanske det är meningen att det ska synas, exponeras. Det ska bli en viss optik så folk ser och förstår det. Kan det vara så? Nej, jag vet inte alltså. Det skulle kunna vara så, tror jag. Mm. Kanske Recep Tayyip Erdogan kanske kände till den här kuppen och hade fått reda på det av ryssarna, så var det ju för sig då. Men kanske man lät underrättelsetjänsterna göra det där för att kunna rensa. Ungefär som att FBI-chefen inte kände till hur många tillgångar eller anställda, kan man ju också uttrycka det som. Som var inblandade i den här 6 januari-händelsen. Ja, det är ju lite märkligt det där alltihopa. Faktiskt. Ja. Ja, man vet ju inte riktigt. Helt enkelt. Som sagt, det man vet att det inte är lämpligt med advokater som drivs av egen nytta. Det är inte lämpligt med poliser som drivs av egen nytta. Det är inte lämpligt med militärer som drivs av egen nytta. Det är inte lämpligt med präster som drivs av egen nytta. Ja, sen kan man ju räkna på där då. Politiker ska verka för det allmännas bästa, så de kan nog inte drivas av egen nytta. Nej, det kan de nog inte göra. Då kanske det blir fel. Ja, och vi minns för alltid den gamla generalens ord återkommande att ja, om folk kände till svängdörrarna mellan generalstabskåren och försvarsindustrin, så skulle vi inte ha några diskussioner angående försvarets existens överhuvudtaget. Och då kan man titta i gamla försvarsbeslut. Jag har några stycken sådär. Och sådär sen 30-talet och 20-talet och sådär. Men man kan ju samtidigt säga så, Bofors licenstillverkade kanoner åt Krupp redan 1919. Fältartilleri alltså. Det var nog inte av altruistiska skäl eller för samhällets bästa främst. Nej. Det var det nog inte. Konstigt. Krupp. IG Farben. Investor. Vad märkligt. Kungen. Kungen. Samarbete med nazisterna. Ja, blågult, Göteborgs stadsvapen, konstiga legioner i Ukraina, Azov-bataljonen,
utpekade nazister som begår våldsbrott i Sverige. Samtidigt som PKK håller på med självmordsbombning i Turkiet. När Turkiet säger att Sverige är mer eller mindre en terroristinkubator som låter PKK härja fritt på gatorna. Ja, vad ska en stackars flicka göra? Moder Svea är en sköka. Helt utan stil och klass. Det är alla förunnat att konstatera nu. En av de hjältarna i de här sammanhangen är naturligtvis Karl Petter Thorvaldsson. Och för nu är det så här nämligen att svängdörrarna, de har tydligen funnits mellan Rosenbad och ståljättarna också. När en skock med politiker som har bytt så där bara, är inte konstigt. Eller är det konstigt? Det är det ju egentligen inte, men det är bara så jävla uppenbart dumt att hur korrumperat måste det vara för det här ska kunna bestå, jag tror. Att ingen säger någonting. Varför säger ingen någonting, tror? Är det för att det är för mycket korrumperat eller för att det är för lite korrumperat? Ja, det kan man ju ställa sig frågan vilket det är faktiskt. Ja. Man får säga som Sjöen av Iran sa när han är friat till vilken om, var det precis den Birgitta, det tror jag. Ja. Och han lär jag ska sagt vid något tillfälle att han ville ju inte ha mer makt än den svenska kungen. Nej, ja, precis. Så kan det ju vara i de sammanhangen också, ja. Märkligt på något vis. Ja, lite deprimerande kanske kan man ju tycka som svensk, men man får nog finna sig i att det har varit en hel del trista grejer genom tiderna i det här landet. Det har inte kanske varit så mycket annat. Och man kan ju faktiskt se det så här, alltså, det tycker jag vi ska göra allihopa. Vi är ju rätt överens om att det här är rätt dåligt just nu. Situationen på jorden i allmänhet och Sverige i synnerhet tycker vi svenskar. Fine. Och det kan vi enas om. Det är jag säker på. Men då kan vi också enas om en till sak. Man kan lugnt konstatera och kallt nu att den svenska utvecklingspotentialen, den är större än någon annanstans på jorden. För vi är trots allt inte dumma i huvudet på det viset alltså. Vi är liksom moraliskt tappade. De känslogrunderna, värderingarna, alltså karaktären, den moraliska karaktären, alltså den går att utveckla precis hur mycket som helst till det bättre. Faktiskt, ja. Och, ja, det är speciellt alltså. Och bensinbolag anklagas för att hjälpa på den regeringsmedel. Skulle väl bensin eller de där bolagen hålla på med sånt? Inte här. Nej, faktiskt alltså. Och det här med religion, det är ju en sak när det handlar om enskild nivå på betraktelsen. Men när det används för att styra och kontrollera människors tankar och språk, då blir det alltid korrumperat ju. Som enskild grej, individens förhållande till någon föreställning om alltet eller Gud då, Gud är allt och det här då, alltså hur, vilken värde har semantiken i det här orden, värdeladdningarna, signalvärdena, är texterna tillkomna av människohandel eller är det någon Gud, det är någon över oförklarat väsen som har inspirerat vissa människor till att författa eller vad det nu är. Men hur som helst, det här kommer ju alltid bara komma ner till att det blir en individuell fråga. Det finns ju inte två likadana uppfattningar om vad en religion är eller innebär. Nej, utan det är och blir en individuell betraktelse. Men när man försöker göra det här till något mer generellt eller schablonmässigt,
Ja. Då måste man välja. Vad ska det här vara för idé, utgångspunkt, utvecklingsriktning? Mm. Det kanske är lite svårt. Det kan vara lite svårt kanske, ja. Mm. Katolska kyrkan i Polen har drabbats av en ny skandal. Det är inte bara bensinbolagen som krånglar nämligen. Och det är präster inblandade i vad som beskrivs som en sexorgie. Avhållsamhet för prelater gäller bara officiellt, men händelsen har också koppling till det stundande valet och kyrkans nära relationer till den nationalkonservativa regeringen. Polen är ju som bekant ett Sigismund där. Det var länge sedan det där, men ändå det har funnits kopplingar till Polen under alla tider. Konstigt det där alltså. Hur var det där? Var det inte ett järnverk på gång också som skulle köpas av Investor där? Var det inte det? Var det Witkowicz det där? Jag tror det. Mm. Tänk att de kom på det. Det där Silesian Steel Incorporated med Herrman där, och det var inte Herrman namnet, det var inte kopplat det till lite, det var inte lite eugenics det, va? Det tror jag. Margit Sanger, Gunnar och Alva Myrdal kanske. Silesian Steel Incorporated. Den tyska naturleveranskommittén, ja. Kvotpriserna. Mm. Vem satt i alla kommittéerna? Vad praktiskt att man hade aktier i moderbolaget på IG Farben. Ja. Konstigt. Mm. Birkenau. Ja. Hm. Brzezinski. Ja. Hm. Ja, jag vet inte. Hänger ihop eller hänger det inte ihop, tror. Ingenting kan hänga ihop. Nej, det vet man ju inte. För ingen har ju sagt något. Mm. Undrar varför den är svår att komma åt den här Stockholmsbyråkratin. Den verkar inte så porös, den verkar ganska homogen om man säger så. Så då är ju frågan, vad är den bestående av för någonting? Vad är liksom... Vad är det för murbruk i den här, tro? Vad är det sammanhållande kittet? Vad kan det vara? Är det samhällets långsiktiga hållbarhet, månne? Eller är det någonting annat som har smugit sig in där om natten? I lönndom stormar de Troja från insidan by natt, liksom. Femte kolonn. Skulle kunna vara Sverige det där, va? Kanske. Lite. Tyskarna gillar väl inte den där? Men de gjorde ju inte det. De gjorde ju inte det. Ja. Att den polska katolska kyrkan är nära allierad med det konservativa regeringspartiet Lag och Rättvisa, PiS. Och partichefen Jarosław Kaczynski är allmänt känd. Men nu blandar sig den polska kyrkans högsta ledning direkt i parlamentsvalet den 15 oktober, alltså om ett par veckor här. I tidskriften Katolikens vademekum för valet agiterade polska episkopatet för att polackerna bör rösta på PiS. Det är förstås inte formulerat på så vis, men officiellt i kyrkan opolitiskt, som den bör vara, som jag sa nyss, men för det, kan, så det går inte att säga, men i Sverige kan man ju säga så. Så långt har det gått i Sverige, men det kan man inte ens säga i Polen längre, eller fortfarande. Men ingen lär betvivla vad det här egentligen som avses då. En god katolik anser att kvinnor inte har rätt att besluta om aborter, att homosexuella inte har rätt att gifta sig och att familjen är så helig att barn som utsätts för övergrepp inom dem inte kan tas om hand. I gengäld stödjer PiS på alla sätt kyrkans syn på aborter, samkönade relationer. Jarosław Kaczynski dömer regelbundet ut personer som inte har traditionell sexuell läggning eller inte lever i enlighet med polska familjevärderingar.
En annan allmän uppfattning är att kyrkan och prästämbetet i själva verket är magneter för unga män som vill leva ut sin sexualitet, och särskilt för de som samtidigt anser sig behöva hemlighålla sin läggning. Pedofilskandalen, alltså åratals systematiska våldtäkter på barn som har mörkats av den katolska kyrkans hierarki ända upp till Vatikanen, ingår i det här systemet av dubbelmoral och hyckleri. Och för att pausa lite där, så vill jag nog ha sagt så här, och det kanske säger någonting också om vilka som ytterligare finns inblandade i det här, och som per funktionsmässig definition alltså har hållhakar på kyrkan. Det är alltså, nu ska vi se vilka som har mest muskler. Är det religionerna eller underrättelsetjänsten? Vilka är bäst på att mördas, tro? Vilka är bäst på att forma politik som gynnar globalistiska intressen? Samma igen alltså. Det spelar nästan ingen roll hur vi formulerar det. Det blir ändå till slut så att rymdödlarna måste ställa upp på ätliga linje och bevisa närvaro liksom, och sen dra fram trollstavarna och så vidare. Om det ska bli. Annars så sitter de där gängen torrt alltså. Det är bara som går på grund. Det är bara så. Så det är underrättelsetjänsterna och det är utpressning. Igen. Och därför får det hållas. Hade inte de haft underrättelsetjänsterna skydd så hade det här aldrig kunnat ske. Och så skapas det legioner av nyttiga idioter eller i form av belästa busar eller så. Rena Isengard i den meningen. Ja. Pedofilskandalen, alltså åratal systematiska våldtäkter på barn som har mörkats av den katolska kyrkans hierarki ända upp till Vatikanen. Ja, vad konstigt det där. Undra vad Vatikanens arkiv innehåller. Undra vad Wallenbergarkivet innehåller för någonting. Undra om de har redan snott Wallenbergarkivet kanske och flyttat på det. Det kan ju vara så. Ja. Men ja. Ingen glömmer att Krakows ärkebiskop Marek Jedraszewski har kallat homosexualitet för en regnbågsfärgad smitta. Men bakom kyrkans egna portar är man mindre nogräknad. Där är skenheligheten norm, inte bara en norm, den är norm. Nyligen avslöjades att en präst vid församlingen, den välsignade jungfru Maria i den lilla staden Dabrowa-Gornicza i sydvästra Polen, anordnat vad som uppges vara en sexorgie med några kollegor. För att få fart på tillställningen hade de hyrt in en manlig prostituerad, och de stärkte sig med stora mängder erektionspiller och andra uppiggande substanser. Det var lite snärtigt skrivet i alla fall. Något gick snett. En av de deltagarna hade möjligen överdoserat drogerna och förlorade medvetandet. Till en början ville de andra deltagarna inte kalla medicinsk hjälp av fruktan för att bli avslöjade. Enligt kyrkans rådande moral har präster inte några sexuella behov, eller låtsas i alla fall inte om att ha det. Till slut ringde en av deltagarna på ambulans, men när sjukvården anlände släpptes de först inte in i lägenheten. De bad om polishandräckning, och då fann de en naken och medvetslös man på golvet. Han togs till sjukhuset, akutmottagning, och tillfrisknade ganska snabbt. Prästens vägran att hjälpa den avsvimmade mannen har fått stadens åklagare att inleda en förundersökning inför sina överordnade kyrkomän. Har prästen förnekat anklagelserna om att det handlar om sexuell orgie. Han har suspenderats från alla sina funktioner under utredningens gång. Alltså. Och biskopen i Sosnovich skriver ett brev till sina underlydande att händelserna har fyllt med stor smärta, skam och vrede. Och han manar till förbön för de utskämda. Följden av skandalen är svåra att förutse, men skamfläcken lär inte kunna smusslas undan genom att de vanhedrade prästerna omplaceras till annan församling, vilket är den gängse modellen. Saken är ju redan ute i polska medier. Och nu blir det ju så här, nu hjälper det inte att medierna håller käften, som det alltid har gjort tidigare. Nej, nu finns det en
ny sheriff i stan eller en ny röst i mediebruset i det här. Mm. Eller många nya röster kanske rent utav. Ja. Till och med det, ja. Mm. Att sitta och gå igenom svenska medier som jag gör, det kan ju väcka, för det är ju dumt det där, säger några då, eller någon. Ja. Eller kanske inte tycker det. Ja. Men finessen är väl kanske att för att förstå att man är lurad måste man förstå hur man blir lurad. Mm. Och om man till exempel då plockar ner de här värdeladdningarna, signalvärdena, och förklarar vilka reflexiva kontrolleffekter som eftersträvas av medierna vid en viss given signalering i en viss given tid i ett visst givet rum och så vidare. Då får ju folk så att säga en större förståelse där. Men det här korta, raka, platta, det är ju liksom inte det vi vill uppnå med det här folkbildningsprojektet, utan det är ju att individen själv ska klara av att initiera starten på rörelsen i det här, i sitt eget förändringsarbete. Det är ju där tröskeln ligger. Ja, och i och med att det är val om några veckor har kyrkan inget intresse av att det blir allt för mycket väsen kring moralfrågor. Det har de aldrig alltså. Och det är väl lite grann modellen här då. Man kan få säga så här, är inte det lite så där antiklimax när kyrkan inte har intresse av moralfrågor? Jag menar... Ja, men om moralen är den känslomässiga kompassen utifrån vilken vi eller alla människor som individer orienterar sig. Är inte det typ en ganska hyfsat bra grej? Och liksom, men vadå inte intresserade av moralfrågor? Kyrkan alltså? Mm, nej. En växande andel av väljarna har fjärmats ifrån de katolska värderingarna. Aha, ja. Ja, vilket landets allt mer tomma kyrkor är ett bevis på. Ja, man kan väl säga så här att så länge moralen hos kyrkan är den här som visas upp, ja, då får man väl förstå det. Och kanske är det på det viset att religionerna som sådan alltid har varit ett medel och verktyg för makten att driva igenom sin vilja under förespegling att det är Guds vilja och en högre moral. Kan det vara så? Ja, man vet ju inte. Att någon skulle säga något i Sverige, nej, det kommer ju inte att hända såklart alltså. Ja. Därför påbjuder kyrkan med följdriktig naturlighet tillsammans med PiS just nu största möjliga tystnad kring frågor om sexualitet, aborter, kvinnors och barns rättigheter. Fotnoten är vade mecum, latin för alltså gå med mig. Ja. Det betyder i detta fall då handledning. Mm. Ja, men det är fan lite bra alltså. Det är fan lite speciellt. Men det är bra nu när det kommer här. Och det är viktigt att ta fasta på. Och notera det i, så att säga, sin omgivning. Och naturligtvis är många som har rätt så trista erfarenheter av det här med kyrkan och så vidare. Men frågan är också så här. Jag tror inte det blir bättre av att behandlas illa i förhållande till verkligheten och vad som kommer i tillvaron. Man kan tänka sig så här att det här självömkandet, den här fullkomliga besattheten att vältra sig i dåliga, alltså dåligheter då i det där. Ja. Det fanns en artikel idag, eller finns en artikel, jag kommer inte ihåg om det Svenska Dagbladet eller Dagens Nyheter.
om en kvinna då, eller som när hon var ung blev utsatt för incest då av sin far. Och från, ja, vad det var, 12-13 års ålder som jag uppfattar i alla fall. Och hur hon så att säga, ja, redde ut det här med sig själv då. Och att det faktiskt var möjligt. Att det faktiskt var möjligt. Att det faktiskt är möjligt i det här. Har man bara tillräckligt mycket ljus från verkligheten på en företeelse, då är det lättare att se i alla fall vad det här är för någonting och hur det ska värderas. Ju mer förståelse man har för någonting, alltså, desto lättare går det att hantera. Det är ju liksom inte skitsvårt så. Ja, och ja, Polen är ju lite i ropet det här med Ukraina till exempel. Ja, jag vet inte. Det verkar gå liksom, ja, alla vägar och där till Rom. Och, jag vet inte. Mm. Jaha. Ja. Vetenskapsradion har tippat då pandemivaccin till årets Nobelpris eller medicinpris då. Ja, jag vet inte. Och man kan ju säga så här, det vore ju fan för dråpligt alltså. Det måste man ju ändå säga. Ja. Ja. Hur är det där liksom? Ska man då, ja. Ja, man måste ju skilja på sanning och verklighet när det börjar bli sådana där frågor, så är det ju. Mm. Vi trodde att, kan man alltid säga. Mm. Det här var vad vi förstod. Vi förstod inget annat. Sen kommer det i sin tur att bedömas. Det kommer rimligtvis borde ha förstått. Så brukar det heta kanske också i de sammanhangen. Ja, vi får väl se. Och ja, det där är mycket speciellt just nu skulle jag vilja påstå. Och Kanadas tidigare justitieminister sa mitt i en skandal med att hedra en SS-man i den kanadensiska irrkanadensiska att landet hade blivit en fristat för nazistiska krigsförbrytare. Mm. Det verkar komma tillbaka, det verkar vara i ropet det där med blågult och nazister och sånt där. Ja, ja, man vet ju inte. Det gör man ju faktiskt inte säkert. Nej. Mm. Och en annan blågul företeelse då, det är väl den blågula flaggan med gula stjärnor på. Och som är EU då. Mm. Ja, det är tre sådana blågula rackare. De verkar sitta ihop lite grann. Mm. Och själva det här historien med Ukraina bak där till Warszawapakten och Sovjetunionens fall och Gorbachev och, ja, och han där fylltratten som inte kunde förstå någonting överhuvudtaget, men ja, Jeltsin, ja, men han tillsatte Putin, gjorde han. Mm. Det gjorde han ju. Märkligt. Märkligt. Hur var det där med Ukraina där sen? Vad lovade inte väst någonting till Ryssland, var det? Inget, nej. Mm. Sen tog det stopp och där när det, ja, gick över styr helt enkelt. Ja, jag vet ju inte, jag. Ja, det är många som har haft, ja, relationer med folk som de vet. Oj, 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 oj.
De har mycket begränsad geopolitisk förståelse eller analysförmåga. Den är noll nästan, verkar det som. Men de känner någon som bor i Ukraina. Så. Det vet man inte. Kanske räcker långt. Mm. Kanske har varit på semester. Eller jag vet inte. Fan alltså. Ja. Och det här med den här verksamheten 2014 där Majda nu. Fan vad konstigt. Mm. Hur var det egentligen med Victoria Nolan och hennes roller här? Hur är det med hennes snubbe där, Robert Kagan? Hur är det med Brookings? Hur är det med Atlantic Council egentligen? Åslund. Åslund, känner inte han Kolomoisky? Han har skrivit en massa Kolomoisky. Nassejuden där. Ja, konstigt. World Jewish Congress skulle avjudifiera Kolomoisky. Mm. Ja, hur går det att göra sånt? Ja, jag vet inte. Faktiskt. Märkligt. Jaha, bortsett från utvecklingen i verkligheten kvarstår ändå frågan som blir: vem är det som ska förlåda vad och varför då i de här sammanhangen? Och jag vet inte riktigt hur, det här är Svenska Dagbladet idag och här har man, gör man liksom ett sån här uppsamlings, i Dagens Nyheter förresten, ett uppsamlingshit då i det här läget med, ja, de här gökarna som är överste löjtnanter på Försvarshögskolan. Och i det här läget så känns det ju lite grann som att behöver de ens vara militärer de här? Med avseende på hur det här går alltså. Det börjar ju mer och mer framstå som att, ja, det här är ju fan med snutt på uppenbar teater så tillvida alltså. Alltså det är pilsnerfilmsbuskis. Ja. Och den här hovinen då, eller hovinen, är säker på att konflikten kommer att pågå flera år. När den tar slut kommer västs relation till Ryssland att ha förändrats radikalt. Den kommer inte att vara förlåtande, snarare kommer vi att vara tvungna att hantera Ryssland som man hanterade Nazityskland 1945. Det blir också en lång förlåtande process som tar kanske 10 år. 10 år var han ju enig med Vladimir Putin om att det skulle ta, innan det här var på banan igen lite grann. Men frågan är vem fan det är som ska förlåta vad i det här. Det får man nästan börja fundera på här nu. Ja. Efter 1,5 år av strider har Rysslands storskaliga invasion av Ukraina utvecklats till ett utnötningskrig som krävt tiotusentals dödsoffer. Ja, och de här tre lökarna som vi har sett till leda då, ja, är då Johan Hovinen då och, ja, som säger då att vi kommer att vara tvungna att hantera Ryssland som man hanterade Nazityskland 1945 då. Och sen har vi Paasikivi och så har vi den här, vad fan han nu heter, svensk namnet där. Ja. Och det här är, sett till hur kriget går så, ja, jag vet inte riktigt vad man ska tycka liksom. Jörgen Elving är ju en sån här också då. Mm. Vad gör de där egentligen ens? Det är ju liksom inte de, ja. Man kan säga så här, om man ska jämföra vad Douglas MacArthur och Scott Ritter nu som har faktiskt lyft sig rätt så ordentligt, men han har ju en del i bagaget, är liksom rätt så säker på den där. Så det får väl stå, men argumentet får ju stå för vad det står för liksom. Det får vi kanske skita lite grann i det där med pianisten. Det kan nog vara bra, ja. Sådär. Och ja, Paasikivi framhåller att Ryssland inte har lyckats nå någon luftherrvält. Alltså, ja, alltså jag vet inte vad jag ska säga om det där. Samtidigt kommer det ju upp, kommer det filmer att det, de springer med vita flaggor nu, ukrainarna. Mm. Vad är det som är sant? Vad alla de här gamla Emmett Abrams liksom. Kom igen nu. Men vad är det här för jävla larv?
Det finns ju liksom ingen... Nej. Hur många har dött? Vad vet vi? Ja, vi vet att det första som dör i krig är viljan att beskriva verkligheten. Mm. Det kan man säga. Så är det. Mm. Nej, det är en mycket speciell situation just nu. Vi vet ju inte hur fort det kommer gå, helt enkelt. Och det här ska ses i ljuset av vad som sker i USA inrikespolitiskt med alla Joe Bidens affärer. Bara det liksom. Och det där måste ju demokraterna lyfta bort nu. Annars blir det ingenting och pannkaka av allt för deras vidkommande. Mm. Ja, speciellt alltså. Ja, och som sagt, en opolitisk militär, ett opolitiskt rättsväsende, en opolitisk rättsapparat som sagt, var inklusive polis och så vidare. Ja. Opolitiska religioner. Mm. Ja, det kanske är någonting att tänka på. Ja, jag vet inte. Man ska för guds skull inte läsa Twitter. En del säger att man är ryssälskare. Eller så är man en nazist eller idiot. Det finns också en massa människor som kommer fram till och vill argumentera. Och säger man att man haft fel då. Sa någon av de här lökarna nu. Ja, vad är det här för något? Nu. Ens. Ja, konstigt är det ju. För så här har det aldrig varit. Det har ju blivit annorlunda på något vis. Ja. Brittiska underrättelsetjänsten förbjuder. Utan att närmare då definiera vad vita är för någonting då. Vita människor. Var går gränssnittet liksom? När slutar man vara en vit människa? När man börjar man vara en vit människa? Och är det bara färgen eller är det... Vad är det här egentligen? Får man ha någon färgskiftning i något sammanhang eller? Ja, det är ju väldigt svårt när man inte har det där riktigt klart alltså. Ja... Men man kanske kan fråga diskrimineringsombudsmannen. Varför har de inte skrikit lugna ur alla kärringar? Det är ju misogynt. En diskrimineringsombudshen måste det väl vara åtminstone. Eller hennen, men det blir inte det riktigt dumt kanske, jag vet inte. Eller kanske det blir, ja. Det är lite speciellt. Och här hemma växer spermieskandalen då. Sjätte fallet avslöjat då när i det där sjukhuset i Halmstad tror jag det är då. Och jag undrar om inte det där håller på faktiskt lite storskaligt på annat håll också. Kan det vara så jävla illa att de här gendårarna... Hur var den där pojkarna från Brasilien, Ira Levin där? Ja. Just det, man klonade Hitler 48 stycken, eller fan var det här? Pojkarna från Brasilien tror jag. Just det. Och Mengele var med också, va? Och, jag tror Mengele spelades av Gregory Peck va, i filmen. Jag tror det var så. Just det. Ja, vad konstigt. Tänk om de har hållit på så och fifflat. Och micklat. Nej, men då skulle ju någon ha. Ja. Ja, speciellt som fan. Och professorerna är eniga nu, sluta läsa om kalorier på matpaketet. Och det kommer alltså en folkbildarartikel här om, ja vad ska man säga,
Ja, vi kommer ju in på det här, den här podden som Ekholmskan håller i alltså. Och ja, men nu ser man att det kommer upp i medierna också. Vad är det här? Hur, liksom, vad är det som är bra och vad är det som inte är bra? Det här med NPU-värden är ju ganska bra. Liksom, nettoproteinutnyttjandet är en bra grej också. Så, där, så finns det en massa saker som inte är bra. Varför är inte det bra då? Är processad, är det bra egentligen? Ingår processad mat ganska ofta i näringskedjan? Liksom? Sitter den där någonstans på mitten och vippar? Liksom? Eller, har den inte där att göra överhuvudtaget kanske? Är det onaturligt? Kanske är det död mat rent utav så? Ja, nästan lite så va? Man kan säga så här, ju mer levande maten är, desto mer levande vävnad kan den bidra till. Mm. Fast det är ju som sagt, det beror ju lite på det där med... Ja. Svårt det där med enzymen i mag-tarmkanalen och åtgången där. Det får man inte glömma bort alltså. Äter man tillräckligt med grönsaker så får man bristsjukdomar, det är alldeles säkert. Ja, konstigt. Mm. Sådär. Svensk orubblighet, ja. Skräckscenariot har blivit mer sannolikt. Ja, vad ska jag säga, stackars mysgubbe liksom. Ja, vad jag däremot vet i alla fall i det här, det är att Sven Dua var inte arméns mest begåvade soldat, men han hyllas i dikten för sin plikttrogenhet och sitt mod när han av misstag ensam går till attack mot ryssarna. På en bro så ropar generalen Sandelt de berömda orden: släpp ingen jävel över bron. Det kan man kalla en soldat, så ska en finne slåss. Ja, det är lite udda det där med Norden och de här länderna som bekant. Och Fänrik Ståls sägner där, det är ju Johan Ludvig Runeberg. Och det är Finlands nationalskallar, det är liksom inte svensk ens. Utgivet då Sandlingar 48 och 60, då har det opiumkrig. Och Norge skrev också opiumavtal, ja. Ja, det är konstigt det där. Mm. Ja, i Sverige alltså också naturligtvis. Översattes 52 till tyska och 1856 till danska. Ja, 1867 till finska och 1881 till franska. Mm. Tyska, 56. Där. Hur var det där? Var det inte någonting, var det inte något konstigt? Det var inte Schleswigska kriget där någonstans också. Var det telegrafer inblandade där förresten? Just ja. Så var det ju. Hmm. Ja, tänk att de lurade danskarna att tro att de skulle ge tyskarna på nöten sådär. Ja, nationalromantiken riktigt blommade där för den tiden. Är inte det konstigt? Det känns nästan som det passar ju där liksom... Ja, vad konstigt det där blev alltså. Ja. Och de handlingskraftiga och drivna. De tröttnade i Sverige. Vid den här tiden. Ja. När man för övrigt krympte den cirkulerande penningmängden rätt så rejält i början på den första halvan av 1800-talet. Ja, just det. Så var det ju. Ja, 1801 till franska och 1889 till engelska och 1950 ryska. Var det inte då någon rysk... Ja, rysk-japanska kriget och sen var det väl något revolutionsförsök om jag inte minns helt väl också. Delar av eposet har tonsats och filmatiserats 1910 och 1926. Det inleds med dikten Vårt land som hyllar fosterlandet och vars första och sista verser senare kommer bli Finlands nationalsång. Ja, vad konstigt. Kan den ryska presidentens plan att trötta ut väst fungera?
Från ett amerikanskt och till viss del europeiskt håll syns nu tecken på att det tidigare oroliga stödet i Ukraina svajar betänkligt, skulle jag säga också. Putin har sagt att ryssarna kan hålla ut hur länge som helst, medan demokratierna inte kommer att klara det, säger Jan Hallenberg, expert på USAs utrikes- och säkerhetspolitik vid Utrikespolitiska institutet och professor emeritus i statsvetenskap. Han är en sån man som utan några som helst tvivel kommer gå till historien i samma schattering som de gamla fina professorerna i planekonomi, som ingen minns ett enda av namnen på idag. Vad märkligt. Kan det bero på att alltihop bygger på en bluff? Mm. Det kan ju vara så alltså. Det kan ju vara så. Ja, man vet ju inte. Ja, Hallenberg säger då att Putin har sagt att västvärlden kommer att minska sitt stöd vart efter och då kan vi slå till igen. Jaha, ja. Ja, och rörelser i den riktningen syns nu på flera sätt. En tillfällig budgetlösning har kommit på plats i USA efter utdragna förhandlingar och stöd till Ukraina har varit en knäckfråga. Kritiska republikaner vill skära i bistånd och sänka statens utgifter, och i kompromissen har man nu strukit mångmiljardhjälpen till det krigsdrabbade landet. De tycker att det är ett svart hål att USA öser in pengar och vapen, men att ukrainarna ändå inte kommer att vinna. De menar också att USA ska ta hand om sina egna problem och att det här inte är fundamentalt, säger Jan Hallenberg. Enligt honom har antalet republikaner i representanthusen som är emot stöd omkring tredubblats sedan förra året, och liknande tendenser syns i den amerikanska befolkningen i stort. USA-experten tror dock inte att hjälpen slopas för all framtid. Nej, men det kan bli svårare att få igenom förslagen om stödpaketet, och det kräver krafttag från president Biden, säger Jan Hallenberg. Ja, det kan man ju säga, för president Biden är inte president. Han är inte snart ens resident. Joe Biden lovar att Ukrainas stöd kommer tillbaka i alla fall, och det är väl signifikativt nog då, skulle man kunna säga. Samtidigt börjar också länder i Europa vackla. Slovakien har just gått i val och den proryske partiledaren Robert Fico har utropat sig till segrare. Under valrörelsen har Fico lovat att Slovakien, som är med både EU och NATO, inte ska skicka en enda kula till Ukraina. Det låter ju dramatiskt. Fram tills nu har Slovakien varit bland de europeiska länder som i relation till BNP har skickat mest stöd till Ukraina. Nu kan det ändras abrupt alltså. Det ska man väl säga så här. EU, han drar till med då att EU är kompromissernas mästare i alla fall, och det är långt borta från att stödet kommer att strypas helt. Jag undrar hur långt det är egentligen. Om soldaterna börjar ge upp. Det är klart att kriget kan ju pågå i tidningarna i princip hur länge som helst utan att det märks. Så är det också. Mm. Och jag säger med det inte sagt att det inte pågår några eländiga krigshandlingar och så vidare. Det gör jag inte. Men det ena är liksom inte mer värt än någonting annat när man ska betrakta det där. Man kan ju säga så här, det är ju lätt att tänka så att de som vill få det här upphöra förstorar upp lidandet också. Och det kan man ju sympatisera med eller förkasta. Det är ju upp till en var liksom, men en sak i alla fall säker är att beskrivningen av verkligheten i de här sammanhangen. Ja, så. Sen får man väl konstatera att den ena eller andra parten har så att säga ett bättre förhållande till verkligheten som mål alltså. Mm. Så är det också. Men det är en annan fråga alltså. Ekonomiskt i alla fall, EU-stödet oerhört viktigt, och det är mycket större än amerikanska. Och ja, men militärt i de amerikanska vapnen eller avgörande, säger den här Hallenberg då. Och ja, nej, jag vet inte faktiskt det. Det är otroligt att det här kan liksom
verkligen leva i samma sinnesvärld överhuvudtaget, utan att det liksom bara fräser och slår gnister om alltihopa. Det är så liksom diametralt i värdeladdning och innehåll, så att det är ju, man tror ju inte liksom, är det samma krig eller på en annan planet, eller vad är det frågan om här alltså? Någon har kategoriskt jättefel i det här alltså. Så är det bara. Ja. Och sporthallarna, de har den största ökningen på konkurser. Den högsta konkurssiffran på över 20 år nu. Varför skickar de inte bara pengar till varandra? För jag fattar inte det alltså. Konstigt. Ja. Märkligt, märkligt, märkligt. Ja. Det är... ja, tragiskt. I många sammanhang ändå. Alltså det här med... hur fan människor lever i Sverige. Mm. Utanförskapet. Att inte ha någonstans att bo. Att inte ha någonstans att sova. Att inte vara säker på att man får äta. Och så vidare. Det som det är. Och det är det även i USA. Och det här med uppror eller insurrection. Det innebär per definition funktionsmässigt att staten är ju inte med och planerar förloppet. Och hur det då kommer sig att FBI inte ens vet om hur många assets de har eller hade inblandade den 6 januari. Det är ju väldigt märkligt alltså. Ja. Och om man har varit inblandad i 6 månader i förväg, då måste man ju säga, då har det ju varit en planering onekligen. Men trots det så lyckas de inte ens hålla reda på hur många de har. Men hur kan Donald Trump vara ställd inför riksrätt i det sammanhanget till att bli åtalad för det då? Hur är det ens möjligt? Eller är det här något annat? Kanske är något annat. Mm. Det kanske är folkbildning. Det handlar om exponera. Det handlar om att visa. Det handlar om att skapa optik. Det kan nog vara det alltså. Ja. Faktiskt. Jag tror det. Det låter hårt, men ja. Det är jättemycket saker det här nu faktiskt, som är lite konstiga för många. Jaha. Svenska skattepengar kan hamna hos ökänd milis i Sudan. Sudan. Lundin. Carl Bildt. Inte. Nej, ingen har nämligen sagt någonting. Ja. Folkrättsbrott. Jag gissar, det gick inte att fälla dem för det. Ja, vi får se hur det blir på slutet. Ja. Och det dök upp en jagare, Arleigh Burke-klassen, som heter Paul Ignatius. Vi drog några växlar på det med Ignatius. Mm. Paul Ignatius var alltså under Lyndon B. Johnson. Lyndon B. Johnson var efter Kennedy. Lyndon B. Johnson, det var Warren-kommissionen. Tacke Carlson tror jag på Warren-kommissionen nu. Ja, Ignatius, Paul Ignatius, när Arleigh Burke jagarna. Mm. Arleigh Burke-klassen är känd för att bli överflugen av urmodiga amerikanska krigsflygplan. Och få hela telekrigföringskapaciteten eliminerad. Det är ju pinsamt. Mm. Den här Paul Ignatius, han har en son som heter David Ignatius. Mm. Jeffrey Sachs tycker att
ja, Ignatius, David Ignatius, är väl kanske ingen jävla jättehöjdare. Kanske. Mm. Ja, man vet ju inte vad som är vad här. Tacke Karlsson. Mm. Ja, jag vet inte, som sagt. Han är ju, David Ignatius är en sån här riktig CIA-kramare också. Mm. Ja, det är speciellt alltså. Mm. Man vet ju inte. Men en sak är helt säker. Det är någon som har tänkt där innan. Mm. Och det innebär väl någonstans också att någon har planerat någonting. Ja. Och den ska vi nå. Ja, han, enligt Donald Trump så är det han som kontrollerar internet nu. Ja. Just det, ja. Och han la upp någon tweetar om ja, någon flygkrigsmaskin. Mm. Som skickar ut flares, alltså sådana facklor som drar till sig värmesökande enheter då. Men då måste man ju ha veta att de kommer värmesökande enheter först alltså. Då är man påskjuten. Ja, det var, han genomför av signal om att det här är nu alltså. Ja, jag vet inte. Kan vara så. Det kan vara så. Ja. Ja. De här amerikanska flygplanen, amerikansk telekrigförmåga. Förhållandet mellan en enskilt vinstmaximerande försvarsmaterielindustri, alltså krigsmaterielindustri. Ja. Och vad som är bäst för den strategiska operativa förmågan hos militär. Mm. Förr eller senare så kommer de att ställa sig mot varandra. Inte? Jo, det kommer de att göra. Förr eller senare. Mm. Och om det är enskild vinstmaximering så tror jag det på något vis... Ja, det är bättre att tjäna pengarna nu än sen. Ja, faktiskt. Ja, det är lite speciellt nu. Och som sagt, det här med att ukrainarna ger sig i bataljonsvis omfattning. Alltså, det är ju som det är. Vi vet ju inte hur det är. Men visst, det finns filmer och det finns. Men ja, ja. Och Donald Trump kommer att hämnas mot dem i den djupa staten. Mm. Mark Esper säger det. Ja, jag vet inte. Hämnd i sig. Vad gynnar det för någonting? Kanske inte så mycket. Kanske inte så mycket, nej. Det är väl lite så, va? Ja. Mm. Speciellt värre, alltså. Och turkiska flyganfall i Irak. Efter det här självmordsdådet. Undrar var det där ska landa någonstans, vad tror ni? Jag tror det är som på den där teckningen, ja. Med fyra gubbar. Vi får hoppas att vi inte har sån där PKK-fest i Sverige. Mm. Exakt, alltså. Det får vi verkligen hoppas. Och så sägs det att Meghan Markle där har politiska ambitioner när hon har flyttat hem till USA. Mm. Ja, man vet ju inte. Faktiskt. Lite speciellt.
Och Lloyd Austin, ja, han är inte alls förtjust i när de ger sig på de här M1 Abrams stridsvagnarna. Men jag vet inte, jag har nog börjat få svårt med idéerna hur fan ska man kunna hålla ihop det här med. Det är ju väldigt, väldigt, väldigt uppenbart att det här är inte, stämmer ju inte överens liksom. Nej, det gör ju inte det. Konstigt alltså. Och Scott Ritter, han är ju, ja, inte sådär jävla begeistrad av nyhetsrapporteringen i väst. Nej, det är han ju inte. Faktiskt alltså, Saabs vd tycker att det måste ske otäcka saker innan AI regleras. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det. Lite otäcka saker, inte bara inom försvarssegmentet, innan man tar tag i ramverket. Ja, vad ska syftet vara med de här grejerna egentligen? Är det svårt? Det kan vara antingen det allmännas bästa för långsiktig hållbarhet eller också någonting annat som inte är för allas bästa och långsiktighet. Så. Det är ju inte exakt skitsvårt alltså. Ja. Och ja, hur kan det sluta i Ukraina? Det kan inte sluta på så många olika sätt. Faktiskt. Och ja. Och följetången med Titanic och Olympic och det här, den rullar på. Och ja, vi får väl se helt enkelt. Anfrätta propellerblad, ja, kanske inga offranåder eller kapitation, vi vet ju inte. Nej, som sagt, det är speciellt nu. Och ja, jag vet inte om vi ska ta med det där, alltså. Det är ju lite halvfjomsigt, får man väl säga. Mm. Många är ju liksom lite på hugget det här med McCarthy, och det blir en kompromiss, och Matt Gaetz, han är mer inne på att nu ska vi hänga McCarthy. Och ja, talmansposten där. Det tredje högsta ämbetet. Ja, jag vet inte. Konstigt alltså. Hur det kan bli. Mm. Mm. En sak lovade Donald Trump, och det var återinföra överraskningsmoment i militära doktriner. Mm. Det gjorde han ju. Ja. Det kan man ju tycka är så. PKK tar på sig ansvaret för bombdådet i Ankara då. Mm. Tänk om de har kontakter i Sverige. Det vore ju för jävligt alltså. Undrar om någon har sett till att det finns belagt redan. Mm. Ja. Ja, det är ju speciellt alltså. Leif G.W. Persson säger att militären kommer inte ge någonting då i sammanhanget att man ska ge understöd till polisen eller den polisiära verksamheten. Nu är jag helt säker på att Leif G.W.s militäranalytiska förmåga är inte riktigt lika slipad som hans kriminologiska. Nej. Det kan man säga att ja, det där är speciellt alltså. Mm. Men nu tror jag inte man ska se det riktigt ur det perspektivet som han håller fram här, eller faktiskt
Det ger ingenting i sammanhanget, säger Persson, och konstaterar att militären till större delen, den största delen, kommer att bidra med logistik, transporter och viss forensisk analys, vilket enligt honom inte lär påverka antalet lagföringar. Ja, men meningen är väl kanske att det inte ska påverka antalet lagföringar, utan man kanske ska se till att det inte behöver bli så många lagföringar. Det är väl miljön det handlar om först och främst. Inte att man får pinnar, sitta och samla pinnar. Jag vet inte om det är för vad man gör riktigt på det viset. Ja. Det är ju konstigt alltså. Ja. Och det här med militären under polisen, ja, som sagt, det får man nog vara som Leif GW för att tro att det skulle kunna vara. Då ska då turbefälet beställa in 4 eldstötar från en haubitsbataljon på torget i Borås, liksom. För det är lite stökigt, det är små gangsters eller ungar som brottas, liksom. Ja, man vet ju inte sådär, alltså. Nej, det vet man inte. Ja... Kära ni, det är ju en rätt så diger lunta med, ja, information alltså. Och det här kommer tillbaka, det är Galicien, det är liksom de här delarna av världen som har på något vis hamnat i något konstigt skuggområde liksom. Mm. Galicien och Silesien och så vidare. Tidevarv som verkar ha tonat iväg bara på något märkligt sätt. Och Viktor Orbán blev glad alltså. För det här med Slovakien. Konstigt alltså, när Robert Fico. Tänk om de har planerat något ihop under tiden. Utpekad nazist begärs häktad i Jordbro. Det måste ju vara fantastiskt irriterande för Kreml när nazisterna i Jordbro pekas ut. Men det är svenskar som pekar ut att det är nazister. Men då kanske omvärlden tycker att ni har ju nazister där. Ta bort, ni ska inte ha nazister i landet. Ni får låsa in dem där och göra något åt det där nu. Tydligen inte alltså. Jag har ju varit anklagad av Expo för att vara nazist. Jag har ju varit inbjuden med NMR som antinazist förvisso, men det ville inte Paul och Lehmann höra talas om riktigt. Nej, de ville inte det. Och de som finansieras av, ja just det. Eller har finansierats av i alla fall. Ja, nu kanske Daniel Sachs går direkt istället, jag vet inte. You never know, you know. Ja, bombdåd vid parlamentet. 2 poliser skadade var det ju där. Men det var ju 100 år sedan. Det var ju i förrgår. Och skifurveden kan dras inför rätta 2 gånger. Jag undrar om det är ett Sassman-fönster alltså. Att först ska det dokumenteras saker. Ska göras rättshandlingar. Mm. Sen ska de där åberopas i en massa ytterligare sammanhang. När det kommer i andra case då. I civilmål. Jag undrar om det är upplagt så. Tror du det kan vara så att Oleg Deripaska känner den här Klemin där? Ja. Det vet man ju inte. Undrar om de har lagt upp det på så vis. Faktiskt. Svenska kronan gör Nobelpriset allt mindre värt. Mm. Man kan ju bero på hur man ser det. Alltså anseendemässigt är det definitivt så. Jag tror kungakronan inte gör ett dugg nytta nu. Men jag tror det är en riktigt dålig grej. Och så kom den här filmen just nu också. På Netflix. Konstigt. Ja. Det är väl tråkigt alltså. Ja. Nästan lite sådär udda. Jag vet inte. Faktiskt.
nästan lite förfärande att det har gått så långt med landet. Det måste jag också säga. Mm. Det är tragiskt. Banken till Patrik, det ser ut som du är död. Jaha, ja. Kanske det, kanske. Patrik var skriven på Stadsmissionen i Kristianstad, där han dock inte övernattade. Och inget sånt beslut togs i hans fall, trots att han pratade med Skatteverket och bett om råd. Ja, det ser ut som du är död alltså, säger banken till Patrik. Skatteverket registrerar Patrik som försvunnen trots att de visste exakt var han fanns. Jaha. Men hur blir det då med bankens fordringar? De flesta människor i det här sammanhanget har ju en utsatt ekonomisk situation. Om man bara tar bort de fyra sista siffrorna och ger dem nya fyra sista siffror, då kan inte någon kräva av dem pengar i alla fall. Nej. Fast ser ju det där att då är det fortfarande utlämnat till bankerna vilka som ska få ha bank-ID och ha konton och såna grejer. Eftersom det är ingenting som samhället anser att man har en skyldighet gentemot medborgarna att tillhandahålla. Nej. Den enda skyldighet i det här fallet som har funnits kan man anta då, det är att någonstans i den ekonomiska sfären runt Patrik då så har det skapats pengar och då bildas skulder då. Och sen har inte de här skulderna kunnat betalas tillbaka. Så det enda man kan säga att Patrik har haft rättighet till är egentligen att betala pengar till banken. Han har ju inte haft någon rätt att till exempel betala skatt. Det går ju inte att undra vad konstigt det där. Och dessutom har ju efter kapitalstrukturreformen så har ju banken ändå rätt, bättre rätt till alla tillgångar i banken. Så de som tror de äger sina pengar de har på banken, de gör ju det bara mest för att de är dåligt upplysta. De äger inte alls de pengarna. De ägs av den som har depositionsbeviset för det initiala beloppet. Mm. Och så länge det finns sådana belopp, ja, då äger banken alla pengarna. Punkt slut alltså. Mm. Ja. Konstigt ändå alltså. Allt var precis som vanligt. Ja. Hela hans liv var förstört, tyckte han. Ja. Patrik var försvunnen. Han visste bara inte om den. Ja, då är det frågan om hur samhället ska se på det där. Är det samhällets problem att de här bankerna får hål i balansräkningarna? Nej, jag tror inte det är det. Det tror jag inte. Man kan väl säga så här att de, ja, de hållbara argument som finns för att det här systemet är rimligt som det är nu, det förutsätter en moralisk enfald som närmast kan betraktas som historiskt svensk. Alltså. Det får Sven Duva att framstå som en intellektuell gigant. Mm. Så. Kanske Skandinaviens befolkning är intellektuella giganter av samma märke. Ja, man vet ju inte riktigt alltså. Faktiskt. Ja, Riksbanken påminner om Ebberöds bank. Jag vet inte vad den politiska adeln påminner om. När man vidgår det här systemet utan att säga något. Ja, man kan säga så här, man är själva antitesen till det naturliga ledarskapet, det kan man säga. Ja. Men det är inte särskilt svårt att föreställa sig den här typen av människor i ett psykosocialt sammanhang under uppväxten där inte alltid genom briljant och charmerande. Nej, så enkelt är det bara, faktiskt.
Ja, fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt. Och ja, jag vet inte om vi ska ta och hålla an lite i det där alltså. Och avlyssningslagen är ju igång då sedan igår alltså. Och nu får man avlyssna personer utan konkret brottsmisstanke. Och jag gissar på att väldigt många kommer leva på som vanligt. Mm. Och det kommer bli ett uppsamlingshit nu. I takt med att det här eskalerar med exponeringen av optiken alltså. Mm. Bilderna blir mer accentuerade och mer tydliga faktiskt, och i samband med det så ja, lite oxenstjärna bilder passerar förbi i revy, ja, och ja, stackars USA, stackars Delaware, stackars amerikanska befolkningen. Men de reser sig. Röd oktober, avgiftningar. Mm. Red pill. Ja. Fantastiskt. Ni ska ha det största av tack. Otroligt. Fantastiskt. Man ska spela sina trumf i tid. Eller trumf i tid. Det går många fattiga barn på Londons gator därför att deras föräldrar inte förstod att spela trumf i tid. Gammalt talesätt från farmor. Och det kan man ju tycka är lite, ja, mycket speciellt nu, vill jag påstå. Och Danmarks justitieminister är beredd att hjälpa Sverige. Ja, det är konstigt med de här skandinaviska länderna. Den skandinaviska teatern sa vi tidigt. Vad menar vi med det egentligen? Vet vi det själva ens? Sitter vi bara och slänger ur och saker utan att tänka? Ja, det finns ju de som tror det i alla fall. Mm. Någon kanske vet bättre. Det kan de ju inte göra. Men vad kommer det sig att de tror det då? Jag vet inte. Projicerar de kanske? Det vet jag inte heller. Nej. Och Donald Trump, hur gick det till när han visste det där Last Night in Sweden? Tänk om det var planerat redan där. Tänk om det planerat så länge. Det är ju naturligtvis. Det var lite onödigt kanske med att dra det så. Mm. Givetvis. Så var det alltså. Och ja, alla de här som inte litar på planen då, eller att det finns någon plan. Mm. Och ja, de är inte passiva och lättlurade, de är inte ännu. Så det är dags att slänga fram lösningarna. Nej, jag skojar. Faktiskt, det är lite, blir mest pinsamt det där tycker jag nu. Ja, men med det, kära vänner, så ja, får vi väl hoppas då att det går under ordnade former. Och ja, på onsdag så syns vi igen, och då har jag för mig i alla fall att Conny är hemma, och ja, vi får väl se, men jag tror han är det, så det, då kör jag nog med honom igen då. Annars så tänkte jag nog jag skulle hålla lite grann det här med kommunikationen och samtalet och det själsliga. Om det inte har hänt för jävla mycket förstås. Men då får jag göra det i morgon eller på torsdag annars. Mm. Då så, senast på onsdag så hörs vi igen. Och så får ni ha en väldigt trevlig måndagkväll.